En springer upp bakom dig. Nej, det var en till där, jävla kuk. Han finishar mig. Och en. Där ja. Fan vilka horor, de har ju inte ens tid med det här. Nej. Oh, vad snyggt jag spelade där. Mm, men det var fint som fan. Ah, fuck, jag har massa såna här mini heals i alla fall. Så. Ja, men kör på. Jag sitter och käkar pajen då. Ja, jag är nästan inne för.